Alltså 80 svag vänster på krön lucka. 60 till en svag höger. Kör. 80, svag vänster på krön, lucka. 60, svag höger, håll in på krön. Pass upp, 60 förbi vägskäl, K höger plus dike ytter. K höger plus dike ytter. 50, över krön, svag höger, 30, K vänster plus kommer. Till håll mitt över krön, 30, K vänster plus, K vänster plus. 50, tvär höger, halvlång, öppnar. 30, svag vänster minus. 60, tvär hårnål vänster sen. Tvär hårnål vänster här uppe efter 60. 100. Svag vänster till krön, 400. Svag vänster, håll in på krön, 120. Sen kommer en dubbelvarning, kort, medium, höger, plus till svag vänster på lyft. Till svag vänster på lyft, 100, full höger till lyft i svag vänster minus, i svag vänster minus. Till lyft, svag vänster, 50. Dubbelvarning, litet krön, 60, fartdämpare, håll vänster. Emellan balarna här. Till full höger, 150. Medium höger plus på lyft, öppnar 300. Svag vänster, nyper minus, trångt på krön. Kort, medium höger plus. 50, krön, dubbelvarning, 100, svag vänster minus till fartdämpare, håll höger. Håll höger istället, mellan behållarna. 60. Full höger, 120. Litet krön, 180. Kort svag vänster, pass upp, medium höger minus, lucka som nyper. Pass upp, medium höger minus, lucka nyper. Smalt 40, tvär vänster, nyper vinkel, bakom ladan. 50. Full vänster på krön, 200. Medium vänster plus på krön. Till kort medium höger. Sten inner, 80. Pass upp, K vänster på krön. K vänster på krön. Smalt här, 60. Krön 40, upp en vinkel höger. Upp en vinkel höger kommer här. 60. Medium höger minus till svag vänster minus, nyper något över krön, 120. Medium vänster plus nyper, pass upp, till öppen vinkel höger, till öppen vinkel höger runt ladan, 80. K vänster minus här, 50. Full höger, 40, svag vänster, kinks 200. Pass upp, krön, omgående vinkel vänster efter krönet. 100. Håll mitt på lyft till tvär vänster. Till tvär vänster. Tvär höger, 30. Medium vänster minus till kort medium höger minus, sten inner. I, håll mitt på krön. Till svag vänster minus, 40, K vänster. Till tvär höger, 50, svag höger nyper vinkel. Svag höger nyper vinkel här nu, i vägskäl. Här kommer vinkel. 80. Tvär vänster minus. 60. K höger kommer, K höger. 30. Full vänster, 80. Lyft förbi mål till svag vänster som nyper medium efter mål. Är vi i mål? Ja. Vad fan var det där? Jag missade någonting. Missade du någonting?
Ja, det vart ju efter något lyft höll jag ju vänster. Ja, ja precis. Den vart lite ja, sådär. Det måste ha varit att det skulle ha varit vänster. Ja, det vart ju helt fel. Det var ett ställe som vart vänster höger efter ett lyft där, eller? Ja, det var ju precis. Det gick att få till det där. Shit.